Bagagerummet i nya Ispass har gott om plats. I versionen med 5 säten har utrymmet under insyningsskyddet blivit ännu större på hela 660 liter. Fäll in insyningsskyddet genom att dra lätt i handtaget för att frigöra det och följ sedan med när skyddet rullas in. Ta bort insyningsskyddet genom att vrida det för att frigöra fästpunkterna. Sätt tillbaka insyningsskyddet genom att placera det i fästena och dra ut det med hjälp av handtaget. Insyningsskyddet går att placera i bagagerummet med hjälp av fästremmarna som medföljer.